var ju rätt mycket sjö alltså. Med vinden och så vevar vi upp dem. Thank you.
ja, ja. Och sen, precis. Kroa nu, det blir ju... Ja, det blir bara så här ju. Laxfiske ska ju vara en utmaning. Ja, då säger du. Nej, det är inget fisk ändå. Men det spelar ingen roll. Nej. Det är kul att ha med sånt här på film som man kan liksom titta tillbaks och söka jävla idiotresa alltså. Hur tänkte ni nu? Ni åker till Värmland när ni vet att det ska blåsa mellan 15 och 20 sekundmeter. Då ska ni ut på sjön. Smarta killar. Ja. Första advent, är ni helt jävla dumma i huvudet? Oj, oj! Du vet, jag ska gå och stänga locket innan det flyger i. Jag tycker vinden känns hårdare idag alltså.